Shit. Han har hacks, jag är helt säker på det. Kolla. Alltså, där fick jag kanske så bra sånt, men jag ska, ni får kolla här. Jag kan få en bra. Men vad heter din YouTube-kanal? Okej, jag kan göra den sen. Jaha, nu har han stängt av dem. Ni måste faktiskt höra att han hade hacks innan. Jag vet inte om han har dem på fortfarande. Han kan ha det. Nej, det har han inte. Jag vet inte, men... Ja, det var allt i alla fall. Boy.